Det började i Danmark, att vi hade ett par getter. Och så gjorde man ost i köket liksom för eget behov. Och testade och gjorde ibland goda oster och ibland hemska oster man fick smaka. Men intresset var där i alla fall, att det var roligt att göra ost. Och sen när vi under en semester här i Sverige besökte den gamla getfarmen som var i Högland. Så förstod vi plötsligt att gud, i Sverige där får man gärna ha ett litet eget mejeri och yster och sälja ostarna. Det får du aldrig lov att göra i Danmark. I 06 där började yster här i köket att sälja medan vi byggde mejeriet i källaren. Och så från 07 har jag också kört på riktigt. Och efterfrågan har ju bara ökat. Der var restauranter, som har ringt og vil købe ost. Jeg siger, det rækker ikke. Jeg har fuldt op med at se til dem, som jeg sælger til ræderen, så der er så mange, jeg måste sige nej til. Nej, det var jo ganske billigt. Altså, man ändå gik på 150.000. Det tyckte vi var mange penge. For man vidste ikke, om det skulle bære sig. Men det gick till gjuta golvet i mejeriet och måla väggarna och köpa rostfria bänkar och sånt och sätta in. Men det var inte de stora investeringarna om man jämför med vad andra betalar. Liksom drygt 1 miljon för att få byggt ett mejeri bara. Så där var det billigt. Sen köpte jag lite begagnat, eller fick köpa billigt begagnat från den gamla getfarmen när de slutade. Med ostform och mjölktank. Så det var en bra grej. Det dyraste som vi har kostat på, det var i fjol vi byggde ett mjölkrum i ladugården. För de första hade väl så varit 6 år, där hade jag ingen vatten i ladugården. Och allt vatten blev kört i hinkar här uppifrån huset och ned i ladugården på en gammal barnvagn. Men det tröttnade man på, liksom all mjölk skulle bäras hit och jag skulle diska mjölkmaskinen, så fick jag köra ned varmvatten och diska i ladugården och köra upp igen. Det var mycket trillande fram och tillbaka med en barnvagn. Så det gjorde vi en investering på knappt 100.000 i fjol. Byggde, så vi fick grävt ned vatten och avlopp i ladugården. Och det var ju skönt. Så orkar man till några år mera. Det var bra gjort. Jag kommer ju från Danmark. Och när vi kom hit och förstod hela Jämtland för det första. Och så småningom Västerbotten också. De har ju gjort den här getost vitkaprin i alla tider. Och i Jämtland är det ju hur många getgårdsmejerier som helst. Och i Västerbotten är jag faktiskt ensam än så länge. Det har varit flera, men de har slutat och pensionerat sig. Men det är ju den som är grunden i hela mejeriet. Det är den man tjänar mest pengar på. Men sen är det ju sånt som måste testa andra ostsorter bara för att det är lite tråkigt att stå och göra samma ost hela tiden. Och så har jag gått ystningskurser i Jämtland på Eldrimner. Och lärt att göra blåmögelost till exempel. Och det är jätteroligt, för det är ganska svårt att göra. Men när man först lyckas med den så är det yes! Och den har blivit väldigt populär. Det är den jag säljer mest av näst efter getosten. Så har min man byggt en jordkällare till mig, hvor vi lagrar ostarna. Och den är bra att ha i dessa tider med strömavbrott. Jag behöver ingen ström, så den har räddat hela mitt ostlager den här gången när vi hade 2 dagar utan elektricitet. Så jag gör den här källarlagrade getosten och koost också. Och där blir de källarlagrade, det vill säga där får de viltmögel som växer på. De är helt bruna och svarta på ytan. Och det är det som ger så mycket smak till ostarna. Jämfört med vitkaprinen som har en yta av vitmögel. Som är en ganska mild ost. Jämfört med de här starka grejerna. Så gör jag på sommaren en kävra typ. Som ju fick guldmedalj på Eldrimners SM i mathantverk i 2010. Det är en liten kävra typ som är inlagt i olja och med vitlök, rosmarin, timian och åseppeppar. Den är nästan krämig och bred bara. Man måste äta den på hårbröd, den bara smälter i munnen. Den är väldigt populär. Men det är en sommargrej man gör på sommaren. För det är en färskost typ.
Det är väl, då måste vi. Men man ska inte räkna med att det, om man nu vill börja med gitter, alltså det är mycket jobb och det är hela tiden och du kan inte göra annat. Det är gitter och mjölkning och ystning som gäller hela tiden. Och det är nog det svåraste att man liksom förstår att jag hinner inte ut och vandra i fjället och plocka svamp och sånt, och när alla andra gör det. Bara sådan, Och så det, när man fick chansen att förverkliga sin dröm, så får man ju inte jobb heller, bara för att det känns lite jobbigt och besvärligt. Och särskilt, alltså det är så svårt när folk gärna vill ha dina ostar och det är fler där ringer. Så kan man ju inte säga nej, så måste man ju inte liksom tycka, jag måste väl vara lite bra när de har mina ostar och fler ringer. Men det, alltså jag har inte gjort så mycket för att marknadsföra mina ostar. Det är liksom kommit att någon har hört och någon har smakat, så det gått den vägen. Men du vill ändå hålla på? Alltså än så länge är det roligt. Alltså, jag tror också att jag håller på bara för att jag kan ju sluta när jag vill. Alltså har jag fått nog plötsligt, så kan jag sluta. Det är ingen, der tvinger mig. Det är ingen bank, der tvinger mig till att jag måste betala tillbaka det här lån, så jag måste hålla på med det. Och när jag inte tycker det är roligt längre, så kan jag sluta. Och det är väl det, der gör att jag tar lite år med i alla fall. Och nästa år tror jag säkert ett år med också. Och sen ju fler år der går, ju bättre økonomi i formen också, fordi nu har vi investeret klar, nu har vi byggt op, som vi vil have det. Så det begynder at give lidt flere penge også. Og det känns ju skönt, at alt det man har kæmpet for, at nu kan man faktisk börja ta ut løn også. Det bliver roligt efter alle år. Men jo, om jeg skulle säga till andra som ville börja, så skulle man säga, man måste tycka om att ha det besvärligt. Det är inte något lätt jobb. Och så måste man ju tycka om djuren också. Absolut. Och det är väl nog det. Alltså det är så roligt att vara med gittarna och ha dem som arbetskompisar. Fast de bråkar ju ibland när de blir mjölkade. Då kan man bli lite less på dem. Men de är charmiga.